Jag är ny på YouTube så vi kör, det första vi gör är att köra för jag gillar att köra hockey så det gör vi. Så vi börjar med att skjuta lite krysse och handla ett skott. Så vi börjar med att skjuta lite krysse och handla ett skott så häng med. Och en stor puck. Det är väldigt stor skillnad på dem. Så vi ska prova den här lilla pucken. Okej? Okay? Men om det inte går bra med den så kör vi den här. Okej, okay, då kör vi. Det jag använder när jag är på min skottramp så använder jag det här. Ett mål från Bättre Hockey. Jäkligt bra med en rund gris här. Som jag inte skjuter utanför. Sen använder jag den här skottrampen. Eller skottplattan som man säger. Jäkligt bra. Kostar inte mycket. Och den är bred och längd. Det är de jag använder. Och 50 puckar av som jag skjuter. Det jag använder så... Hej då!